Thank you.
Back.
Det är de fyra bilarna i bredd och så vi ser en hållande läge och vi ser prova träden i med skyttar. Kom igen, den in i det hela! Eller går från tredje till första! Thank you.
Det här var lite fräscht. Linus Björk, Micke Sörensen upp på fjärde platsen. Fyra får vi då Stefan Persson och femma Daniel Arn. Första meter, stig om vi går till